Känner mig älskad av viben här. Hoppas på att man inte nobbar till skillnad från brorsan Eke. Får man det ångest som man inte jobbar. Jabba dagen med jabba dabba du. Du på all oro så att man inte stoppas. Tack så för den, bara för leva på rappen och dansa. Det tack, det är bättre hur fast jag bara kastar bort det. Men jag menar att jag hade talanger och alla förtjänar. Det tankar bort absolut och stansar. Man menar på allt, det var aktiva. Alla får tvänga det och tankar det. Jag är en kreativ dunk. Mera sand i mitt timglas. Jag kör 24-7 för att lägga tid på mitt tre. Manus och lite mera krut. Sen var det min bas. Han bara tickar ut och slippa lida av stresskast. Terapi förbjud min arbetsnarkomani. Jag negar att man är sjuk. Vill inte få någon fatig. Ja, för någon som inte fattar att man strugglar. Det är dags att pusta. Mario 24/7, varsågod Bianca. Först av allt. Okej. Okay. Ja. Först av allt måste jag bara säga, sjukt proffsigt. Du tog hand om allt som precis hände. Det är live TV, vad som helst kan hända, men proffsigt gjort. Jag måste också säga att du är i en klass för sig. Jag är rädd att folket där hemma som inte kan dans så som du kan förstår hur pass bra det här faktiskt var. Och jag tror folk måste bara tänka lite nu en minut och bara ta in att okej, det här var på en helt annan nivå som inte vi är vana att se i svensk TV. Supertack Bianca, jag måste säga, jag är faktiskt också lite glad att det här tekniska felet blev, för då visar ju, du sitter 1 miljon människor där hemma och vi ska bedöma detta. Och du visar bara hur trygg du är och går ut och kör alla dina multitalanger i ett. Och allting är liksom hopklistrat med din personlighet och bara rakt ut genom rutan ut i publiken. Fantastiskt, fantastiskt. Tack David, tack.